Vi måste snacka. Nej, men kom in. Hör, du får inte berätta någonting för Simon. Men det fattar du väl att jag måste göra? Ja, men gör inte det. Det kommer att bli värre. Ja, det kanske det blir, men jag pallar inte att ljuga längre. Men du behöver inte ljuga. Du behöver inte säga någonting. Du ska ju inte träffa honom mer. Nej, ska jag inte. Men du flyttar ju till Paris! Men Micke, du har verkligen inte fattat någonting, eller hur? Jag är kär i Simon. Är du kär? Okej, vänta nu. Rätta mig om jag har fel, men är det inte så att han senast igår knullade med en annan tjej? Alltså, du får dina 2000 spänn nu så skiter vi bara i det här. Är du helt jävla dum i huvudet? Tror du jag bryr mig om det där vadet längre? Ja, och vem är det? Det är väl min syrra? Hur gammal är hon? Håll käften, Micke. Men det var ett skämt. Skämtar bara. Simon. Hej, vad gör du här? Kan jag komma in? Va? Ja, det känns som vi har en del att prata om. Ja, men kan vi inte... Kan inte jag komma till dig ikväll istället? För jag har massor med saker att göra. Visst. Jag är hemma vid 8. Kanon, då ses vi då. Va? Är Micke här? Vad menar du? Vad då menar? Vad fan tror du? Hans jacka hänger ju där. Ja men tjena Simon! Jag känner på dig du. Vad fan gör du här? Vad gör jag här? Det är så att hon, Mia, alltså lånade en skiva av mig. En skiva? Skiva? Så jag tänkte bara hämta den och så... Ja, ska jag dra? Så jag ringer dig lite senare. Meditation. När började du meditera? Ja, du visste inte att jag gjorde det. Det var... Micke, lägg av nu då för helvete. Det är någonting som vi måste berätta för dig, Simon. Den här tjejen som var så tänd på Rom så mycket, hon har blivit helt mental nu och håller på att ringa hela tiden. Håll käften, Micke. Låt Mia berätta nu. Ja, jag måste fan dra. Du stannar här. Ja. Ja, kom igen då. Få höra. Nej, men jag träffade Micke nere på krogen och så började vi snacka lite och så berättade han... Eller han berättade om en kompis som aldrig kunde bli kär i någon. Så var det. Jaha. Och? Och så... Ja, vi slog vad om att jag kunde få dig att bli kär i mig inom 2 veckor. Ursäkta, vad sa du? Vi slog vad om 2000 spänn och så iscensatte vi allting som en Hollywoodfilm, eller hur mycket? Som en vad? Du håller ju hela tiden på och tjatar om att du vill leva i en Hollywoodfilm. Och då tänkte jag att jag skulle hjälpa dig lite grann bara. Fan, är ni helt jävla sjuka huvudet? Och det var ju aldrig meningen att du skulle få reda på det här såklart. Det här var snällt. Och då är det helt okej, eller? Det är fan inte sant. Helt sjukt. Jag är jätteledsen, Simon. Det var inte meningen att det skulle... Och det där jävla hundtricket som du kom på. Det var allt var planerat alltså? Ja, det var det. Ja. Fan, alltså Mia, du är fan... Det är så jävla sinnessjukt. Och du, Micke, du kan bara dra åt helvete. Du är fan inte mycket bättre själv. Gå och knulla någon jävla brud innan jag knappt kunde gå därifrån. Ska du säga, du har ju för fan pojkvän. Knulla fan inte med andra! Jag är jävligt glad att jag knullade med henne. Hon tog i alla fall inte betalt. Eller har du fixat det också? Robinson Micke.